Da skal vi snakke om et år som etter hvert er blitt 100 år gammelt, men som vi kanskje ikke er helt ferdige med ennå, nemlig 1918. Og vi har to svært kompetente deltakere. For å ønske velkommen Kjell Westø. Takk. Finlandssvensk forfatter. Flere av hans romaner er oversatt til norsk. Jeg tok med to av de her. Svik 1938, som han fikk Nordisk Råds litteraturpris for i 2014, og Der vi en gang gikk. Og felles for disse er at året 1918 står sentralt, enten at handlingen foregår der, delvis i alle fall, eller året 1918 kaster sine skugger fremover i tid. Tor Bomann Larsen, jeg trenger kanskje ikke veldig stor presentasjon. Forfatter, tegner, lang og allsidig produksjon, og biografien om Kong Haakon og Maud, som har kommet i, var det 7 bind? Ja. Er jo veldig kjent. Han har skrevet om polfarere, men han har også i denne sammenheng skrevet en roman som heter Livlegen, som handler om Jevgenij Botkin, som var tsarens livlege, som fulgte tsarfamilien i døden når de ble henrettet i Jekaterinburg i juli 1918. Men jeg tror vi begynner helt lokalt, for i januar 1918 så har Stavanger, den vanligvis borgerlige byen Stavanger, en ordfører som heter Adam Egede Nissen. Ufta. Han er både ordfører og postmester, og han tar seg da 2 måneders fri, reiser til Russland for å gjøre seg kjent med dette som har skjedd der borte. Han møter Lenin og andre kommunistledere, og han kommer tilbake som en glødende tilhenger av revolusjonen. Han går til med i spissen for en generalstreik i Stavanger til støtte for det nye bolsjevik-regimen. Nå var jo, kan jeg ikke si at Egede Nissen var noen typisk Stavanger-ordfører. Han ble jo senere leder i Norges kommunistiske parti. Men det illustrerer hvordan plutselig alt var mulig i dette året. Og Jan Buruma har skrevet en bok som heter År 0 om 1945. Og kanskje kan den i enda større grad snakke om 1918 som et År 0. Da ting begynner på nytt. Europa hadde gått gjennom en katastrofe. Det var millioner som var døde i skyttergravene, eller spanske syke, og den gamle eliten var moralsk fallitt. De hadde kommandert soldater til meningsløse angrep mot maskingevær, eller de hadde sendt sjøfolk rett i torpedoene. Så, og gamle imperium falt i grus, der oppstod nye stater og nye revolusjonære styresett. Så er det da i denne situasjonen er det mange som helser det nye velkommen med håp, mens andre blir fylt av frykt for at det de kjente skal gå fullstendig i oppløsning. Og de tvinger heller da på resten av det som er. Så jeg tenkte å begynne med deg, Tor, og din russiske livlege. Ja. For de fleste på tsarens hoff, de forsvinner jo. Men han er trufast til det siste. Men jeg leser han ikke som en som veldig aggressiv antibolsjevik. Hva er det som driver han? Ja, hva driver meg da? Det er jo jeg som er Botkin. Ja. Og du må sette deg inn i hans. Bevares. Boken er jo lagt opp som en dagbok. For vi har jo dagboken til tsaren, vi har dagboken til tsarinaen, vi har mange av de impliserte i disse siste 77 døgnene i Ekaterinburg. Men vi manglet livlegens. Og den, etter at dette er en roman, men der kan du kanskje bekrefte det jeg sier, at jeg har aldri drevet så mye forskning i noen av mine fagbøker som i denne romanen. Fordi jeg måtte samle så mye informasjon for å kunne gå inn i hodet på Botkin og være til stede i huset hvor tsarfamilien går til grunne, og han selv. Og grunnen til at jeg velger Botkin er, en, at han er lege, og legens funksjon for en keiser og enehersker,
den jo helt avgjørende, viktigere enn politikerne og ministerne. For en keiser hersker i kraft av at han lever. Det andre at han den eneste som der frivillig. Tjenerne tjenere. Det nærmest deres levebrød i denne tiden vi går tilbake til 1918 i Tsar-Russland, så har man jo ikke fri vilje i noen særlig grad. Så det en automatikk i at de følger Tsar-familien. Familien der i kraft at de Tsar-familien. Legen der som den eneste med noe som ligner en fri vilje. Han akademiker, han utdannet i Europa til dels, hans bror diplomat. Altså han følger den frivillig. Og så kommer vi til motivet. Og det nok dels troskap av den gamle typen. Han tsarens livlege i det tsaristiske system. Han hopper ikke av båten som en annen rotte i siste runde. Han følger dem. Men dertil så det jo en dypt human handling. Han følger sine pasienter i døden. Og dette en familie hvor, og det det sære med mordet på tsarfamilien for 100 år siden, jo at det ikke bare herskeren, herskerinnen og tronfølgeren som blir drept, men det ikke minst de fire helt irrelevante døtrene som blir drept så å si kraft av sitt blod som tsarens døtre. Han snakker flere ganger om sin legeetikk og ikke som rett, ja. Som fagmann. Ja. Det på en måte det som også bærer han opp det? Ja, altså han derfor så måtte jeg studere medisin da, jeg blitt ganske god på det etter hvert. Han går jo ikke minst inn i en tradisjon, altså livlegens tradisjon, den jo flere hundre år gammel. Men som han også sier, jeg hadde ikke vært her hvis jeg ikke kunne tilby en legedom for sjelen. Bortsett fra tronfølgeren så de jo mer eller mindre friske, disse pasientene. Men det klart at han må trøste dem, så å si, inn i det siste. Så det viser det kraft i en fagetikk når alt raser sammen rundt deg. Ja, jo, du vektlegger fag, og det er sikkert riktig. Men det jo også noe allmennmenneskelig. Men det noe med plikt og anstendighet i et samfunn som går i totalt oppløsning, og hvor alle rømmer. Han så å si den siste som i kraft av sin menneskelighet og sin plikt som lege blir på post. Og sånn sett så dette et fantastisk eksempel og et lysglimt i en forferdelig, turbulent og makaber tid. La oss hoppe fort over til Kong Håkon. Og han var jo søskenbarn, altså. Ja. Og i den norske ambassaden i Moskva så henger der et brev på veggen. Og Nicky, altså Nikolai, ja. Og til Charlie, det var jo hans Carl, ikke sant? Hvordan reagerte Håkon på det som skjedde i Russland? Det var meg som fant det brevet, da, bare stjernevnt. Men, vi sender deg noen lissepastninger. Jo, det var et av mine største opplevelser i mitt liv, når jeg i en stor mottagelse der med kaviar og det hele, masse russer og noe med et sted, kunne trekke frem brevet fra tsaren. Og da hadde jeg innhentet Kong Haralds tillatelse til å overgi, det ikke nok en kopi, det jo kopien som henger der, til den norske ambassadøren, og leste høyt, og så å si, bringe det tilbake igjen til utgangspunktet. For Kong Håkon brant jo sin korrespondanse, anså den som privat. Men det tydelig at vi fant altså ett brev, og det skrevet mens kullen ligger over St. Petersburg, brødkøene forlenges i gatene, og Nicky, tsaren, skriver folk begynner å bli nervøse, og det jo til å forstå. Så dette det siste brevet. Og hvordan skulle han svare på det? For så kom jo revolusjonen bare dager etterpå,
Og han har ingen mottager å skrive til. Og tsarfamilien ble jo innesperret. Så det derfor han beholdt alltid det siste brevet for å ha det når han skrev sitt svarbrev. Og det forklaring på at det ble liggende. Og dette, men så gikk vi og fikk jeg da med ambassadens hjelp utlevert fra Romanov-arkivet i Moskva. 1000 sider. For det vi hadde brent i Oslo, det hadde kommunistene tatt vare på som bevismateriale mot monarkiet. Og da lå det altså en hel korrespondanse fra kong Haakon og dronning Maud, som jo også var kusina av både tsaren og tsarinaen, velbevart i Moskvas arkiv. Var kong Haakon sjokkert med det som skjedde i Russland? Ja, men han ventet det. Jeg tror vi kan si han ventet. Han ventet jo revolusjonen overalt allerede før Første verdenskrig. Og han så jo at både tsaren og tsarinaen styrte mot undergangen. Og på en måte i stikk motsatt retning av det han selv forsøkte, nemlig å komme revolusjonen så å si i møte. Jeg skal komme litt tilbake til det, men vi må til Finland. Litt sånn historisk resumé. Finland var en del av Tsar-Russland. Men hadde mars 1917. Ja. Men hadde en veldig selvstendig stilling, og Finland var jo et parlamentarisk demokrati med, var faktisk et foregangsland på enkelte områder. Kvinnene fikk stemmerett i 1906, før noen andre i Europa. Var tidlig ute med å bygge opp et utdanningssystem som fremdeles blir beundret. Så erklærer Finland seg selvstendig i desember 1917 etter den russiske revolusjonen. Og så går det kort tid, så er landet i full borgerkrig mellom de røde og de hvite. Og 37.000 mennesker mister livet. Og de fleste ikke i kamp, men blir henrettet eller dør av sykdom og svolt i leirene etterpå. Kan du forklare hvordan dette kunne skje? Nei. Men det her er en så kompleks historie. Vi var altså et autonomt storfyrstendømme i det tsariske riket. Vi hadde periodvis, og det her er altså da fra 1809, da Sverige mister sin østre rikshalva Finland til Ryssland. Periodvis hadde vi en stor autonomi, til eksempel Alexander den andre, hva man brukar kalla velvillig regent, som gav oss stora friheter. Men till den här berättelsen hör då att från 1899 till 1905 och också efter det så Nikolaj, den här sista ryska tsaren, han skickade generalguvernörer till Finland som med mycket hård hand försökte förryska Finland. Och samtidigt var vi då ett land, ett ganska, ska säga, vi var ett fattigt land. Och vi var ett land som verkligen befann sig i kanten av Europas historia på den tiden, så det fanns också stora interna problem. Men trots detta så hade du alldeles rätt, alltså vi fick en kammar riksdag 1905 eller 1906, och samtidigt så fick vi som tredje land, andra eller tredje land i världen, så fick vi allmän och lika rösträtt också för kvinnor. Så det är en blandning av ett ganska bakåtsträvande land och ett förbluffande modernt land. Men som i nästan alla europeiska länder på den tiden så var de sociala klyftorna djupa. Bland annat så var, hur skulle de som inte ägde land behandlas? Det var en av de stora frågorna. Förutom då fabriksarbetarnas omänskliga förhållanden och socialismens framväxt därifrån. Så när du sa, Tor, att tsaren och tsarinnan gick liksom med öppna ögon mot sin undergång, så kan man säga att Finland som samhälle också, när jag för mina romaner läste om åren innan första världskriget och också åren under första världskriget. Det finska borgarkriget, inbördeskriget, bryter ut först i januari 1918. Men utvecklingen fram till dess, man ser hur vi, det är så lätt i efterhand att med efterklokhet se på historien, man ser att vi går mot en katastrof. Därför att ingen deras sidan kommer emot den andra, utan man idkar skrämselpropaganda. Lite så som vi kan se hos människor ute i de politiska kanterna idag också. Att man, det som kallas hate speech idag
fanns redan på den tiden, men då var det inte, det fanns inget internet, men det fanns tidningar, det fanns karikatyrtidskrifter. Man utmålade sin motståndare som omänsklig, som smutsig, som grym, och så till slut var det då oundvikligt. Så bara en och en halv månad efter att en finländsk delegation hade åkt till Petersburg och Lenin skrev under vår självständighetsdeklaration, där har ju historiker, det finns historiker som har sagt att Lenin och bolsjevikerna var så upptagna med alla upproren i de södra delarna av Ryssland att egentligen hade de tänkt att nu vi tar tillbaka det där landet sen, men de skrev på. Och bara en och en halv månad efter det, så 27 januari 1918, så av en slump så tänder de röda i Helsingfors revolutionens lykta i tornet i Folkets hus samma kväll som de vita som hade sitt högkvarter i Vasa på västkusten avväpnade de röda och ryska trupperna på västkusten. Så båda sidor gick liksom till aktion samma dag i stort sett. Tror du att likaväl att krigen kunde ha varit undgått på något tidspunkt? Det finns ju alltid den här kontrafaktiska möjligheten i historien, och jag brukar jämföra en viss typ av nordisk historieskrivning utmålar ju alltid Sverige som det där landet som där det aldrig har varit oroligheter och där det aldrig har hänt när vi andra har haft problem. Vi har haft inbördeskrig i Finland, ni har haft tysk ockupation och så vidare. Men också Sverige hade till exempel hösten 1917 hungerkravaller i Stockholm. Det var mycket laddat. Det kunde ha blivit inbördeskrig också där. Där blev det inte. I Finland blev det. Och jag kan inte svensk historia lika bra som finsk. Men det hänger på politikerna. Om det finns några visa människor i ledningen. Och i Sverige fanns det. Jag har läst en bok av Per T. Olsson om Sverige 1918. Där det syns att vissa centrala politiska ledare var beredda till kompromisser. I Finland fanns det också människor som ville kompromissa. Det fanns till exempel röda socialdemokrater som inte ville uppror, som inte ville revolutionen. Men de hade ingen talan. De som ville revolutionen var fler och de var mer högljudda. Så vi hade kunnat undgå det om vi hade haft riktigt, riktigt bra politiker just då. Men jag tror inte att vi hade det, tyvärr. Tor, kunde det samma ha skett i Norge? Svaret er antagelig nei, men det er i ettertid. I samtiden var jo revolusjonsfrykten enorm, og det er våren 1918 at Arbeiderpartiet blir revolusjonært, smittet av Moskva. Altså, det var en enorm bølge, ikke sant? Og arbeiderbevegelsen over hele verden, så nå må vi bare være med, nå har vi vår sjanse. Så sosialdemokraterne i Norge hadde vært relativt moderate. Vi hadde borgmesteren i Oslo var jo sosialdemokrat. Jeppesen, han var oppe og røkte sigar på slottet både i tide og utide. Men klimaet skifter med den russiske revolusjon, og når vi kommer til fredsslutningen 1918, så skriver jo kong Håkon, nå er krigen mellom landene over, nå kommer eventuelt borgerkrigen. Og da tenkte han også på Norge, og han skulle jo hele tiden til Finland, som han ofte gjorde i Norge, som det tragiske eksempel, og det må bare ikke skje som i Finland. Jeg tenker at vi da har kanskje til og med svårt at forstå og omfatte hvor omvelvende den her bolsjevikiske revolusjonen var i verdens øyne, at man faktisk kan vende opp og ned på et politisk system. Så jag tänker att detta var ändå ett Europa där la belle époque hade liksom, det hade funnits en stelhet i systemet med Österrike-Ungern, med det tyska kejsardömet och så vidare i väldigt länge. Och samtidigt så var ju också i Tyskland, efter att Tyskland sen hade förlorat första världskriget, så var det anarki och snudd på revolution, alltså i Tyskland 1918 med Rosa Luxemburg och andra. Och det här, jag minns att det här är ett fånigt exempel, men min mormor gav mig när jag var barn och jag ville läsa så mycket att jag alltid hade läst alla mina egna böcker. Så hon gav mig de här Richmond Cromptons Bill pojkböcker från 1920 och 30-talet.
Och där är då det engelsk trädgårdsidyll och engelsk överklass som alltid dricker 5 o'clock tea. Och när de dricker 5 o'clock tea så är det i många bilböcker så är det en stor rädsla för att det ska finnas bolsjevikar ute i trädgården. Så det här som bolsjevikarna liksom betydde i många borgares och överklassens medvetande, det var liksom, vi kan inte idag riktigt, tror jag, sätta oss in i den här liksom skräcken. Samtidigt som ju bolsjevismen, kommunismen var ett enormt hopp sedan för de fattiga. Det har hänt så mycket under de här 100 åren som har gått, så vi ser det ur ett helt annat perspektiv idag. Tor, kan en säga att den katastrofen i Finland virkar modererande på de olika sidorna i de andra nordiska länderna, där en fick se hur det egentligen, hur illa det kunde gå? Nej, jag tror nog nästan det motsatte, för alltså det vakte ju enorm bestyrtelse, för exempel i arbetarklassen, att så många måtte böta med livet, att polariseringen var så enorm, och alltså det vakte en politisk mognhet att snacka om i Norge i 1918 och för den särskilt på 20-talet. Alltså det är ju ett obefästet demokrati på många måter. Så det är mycket spinklare än vi tänker oss idag, och även om jag har en viss tradition, så var hela Norge var infekterat av det som skedde i världen och polariserat, och Finland skapade raseri på bägge sidor, alltså på borgerlig sida och på socialistisk. En stor fråga är ju, det kan jag fråga er nu, för det vet jag inte, alltså, hur mycket visste man i Sverige, i Norge och i Danmark om den finska verkligheten efter inbördeskriget, efter borgarkriget? Hur mycket visste man? För när du nämnde de här dödstalen, 37 000, så över 25 000 av dessa så var ju människor från den röda sidan. Och precis som du sa, så dog de inte, alltså majoriteten dog inte i strid, utan i de här fånglägren sommaren 1918. Finland var ju ett land som hade haft livsmedelsbrist, alltså i ett år. Det fanns knappt mat åt segrarna, så att stänga in då tiotusentals människor i läger och samtidigt började också spanska sjukan härja. Människor dog ju som, alltså det är fruktansvärt, människor dog som flugor i de här lägren. Och jag har alltid undrat hur mycket man visste i de andra nordiska länderna, för att det kan inte ha varit i den dåtida borgerliga pressens intresse att skriva om hur det verkligen var i de här lägren. Morten Jentoft, som är NRK-medarbetare, har skrivit en bok som heter Finland 1918, där han tar utgångspunkt i ett lägerteam som var med de kvite i Finland. Och där var det en fotograf, och han tog bilder, och han skrev också en del i avisene, men och har dokumenterat henrättelse av fångar, men de värsta bilder blev visst nog inte sett på tryck. Och det samma teamet, skrev Jentoft, var enkelte gånger i position till att förhindra henrättelser, men de gjorde det inte. Så de var helt klart sympatisörer av den kvita sidan. Ja. Tor, Kong Håkon, han ville likaväl inte ta emot ledaren för de kvite i Finland, Mannerheim, då han skulle på officiellt besök i Norge i 1919. Nej, det är en härlig historia. Kong Håkon, han modnet ju väldigt genom den första världskrigen. Så han var ju på nippet till att abdicera allerede 1913, för han inte fick som han ville som konge. Men utöver i krigen så skönte han på en måte att han hade en livsuppgave i att bringa arbetarklassen in under den norska konstitutionen. Alltså hela folket skulle respektera konstitutionen, för det är kungens grunduppgave är ju att legemliggöra grundloven. Mens Arbeiderpartiet från 1918 gick ju för folkrepubliken, alltså en annan typ av samhällsdans. Och så denna trusseln följde då Kong Håkon starkt, och när då
den finske först blev den finske stat anerkänd av Norge 6 januari 19 första. Och då beklaget detta blir inte bra för oss. Alltså detta här husker ikke hva han skrev i dagboken, men alltså uff, men det är ingen väg utanom anerkänna Finland och därmed vill statsöverhuvudet komma på besök. Och Mannerheim reiste med en isbryter heter Tarmo. Den används fortfarande eller åtminstone finns det en isbrytare som heter så. För det var mitt på vintern, ikke sant? Ja. Januari, han lägger ut först till Sverige som är det närmaste landet, kong Gustav. Så kongene var ju glad för Mannerheim i och för sig för han hade räddat något ju på Krivol med den med det finska monarkin, det är en story till som vi kanske kan komma in på. Men revolutionen blev slått tillbaka och Mannerheim tog grepp. Så sånt sett var det för den finske presidenten, men de visste ju att han var hatet av en stor del av taperne i sitt hemland som oppositionen i deres land, alltså Sverige, Danmark och Norge identifierar sig med, alltså arbetarklassen. Så han var ju en brandfackel som reste ut i Skandinavien. Och det blev ett fruktligt liv i Stockholm. Men det blev hållt tafler på slottet och det med annat och han blev sent vidare till kong Christian i København. Och då började man att få kalla fötter på slottet i Oslo. Han de kastade snöbollar på honom i København, han körde genom byn. Men han kom sig välberget till Amalienborg. Det blev serverat gallamiddag. Och imens så möttes man på slottet i Oslo, kungen, statsminister, utrikesminister, försvarsminister. Och för då hade stått i avisene och kom proklamationer från arbetarrörelsen att man för exempel man ville möta ham med uro, man ville stänga strömmen, stoppa vattnet, alltså sånt som arbetarna kunde göra. Och kungen skriver att det är fruktligt hvis vi ska vara de eneste som böjer oss för den bolsjevikiske trusseln, när både danskungen och svenskungen hade gjort det. Men jag kan inte servera middag på slottet och hålla fest mens byn är i uppror. Så det gick då i löpa denna gallamiddagen på Amalienborg så gick det telegrafisk melding till den norske ambassadören i København eller ministern om att detta måste stanses. Vi kan inte motta Mannerheim, vi törr inte och vi vill inte. Det är för riskabelt för Norge. Och han banker då på dörren i Amalienborg hos Mannerheim som då är färdig med att spisa och ska gå över i pyjamas klockan 11:30 Irgens tror jag ministern het och säger dessvärre det går inte vi må finne på något så säger Mannerheim smiler skjevt, han var en kall fisk jag tror inte Mannerheim var rädd, han var tvärtemot han skriver i sin memoar att han syns att det kan bli spännande att se hur de reagerar runt i hovedstedene. Han har varit i krigen för i motsättning till våra folk. Men han säger då apropå livlegen. Jag belegen kommer imorgon. Vi sörger för en diplomatisk feberkurva. Hvis jag kan tillåta mig en lokal digression igen, så är det faktiskt sån att Mannerheim var i Norge ett halvt år för och då var han här. Ikke akkurat i Stavanger, men han kom i august 1918 med båt inn Lysefjorden, gikk til fots opp til det som da heter Lysebu turisthytte for å gå på jakt. Og jaktlaget det felte da 17 reinsdyr og 28 rype. Og det som er interessant liksom politisk her, Kjell, den som organiserte turen var en forretningsmann og eks-svoger av Mannerheim som heter Hjalmar Linder. Var det Hjalmar Linder? Ja. Og det her var nær, sa du? Ja, han var eks-svoger. Ja, men nær, altså. Hvilken måned var det? Det var i august. August i 1918. Ja. Åh.
Og for han hadde nemlig skrevet en artikkel i Hovedstadsbladet i mai. Ja, han måtte fly fra Finland. Ja, han måtte. Ja. Det var nok med blodbadet, der han kritiserte brutaliteten mot de røde, og han måtte da reise til Sverige, for han ble så hetsa i Finland. Så jeg tenker at det hadde vært fantastisk interessant å være flua på veggen på Lysebu turisthytta og høre Mannerheim og Linder diskutere med. Her kommer jo på mange aspekter. En som vi måste komma ihåg här är ju att Mannerheim hörde ju till den här gamla tiden. Han hörde till La Belle Époque och var skolad och danad där. Och jag vet inte hur många här som har läst Florian Illiers fantastiska bok om åren 1913, alltså just innan första världskriget bryter ut och La Belle Époque tar slut. Men det hörde då till överklassens vanor att jaga. Kungar kunde träffas och jaga fasaner tillsammans och skjuta alltså 12 000 fasaner på en dag. Och man önskar ju att de skulle dela ut köttet till de fattiga, men det gjorde de ju garanterat inte. Så det är liksom, det fanns så mycket absurditeter i den där gamla livsstilen. Och här finns väldigt många paradoxer, för att Hjalmar Linder, som då var en av de få, han var ju vid ingången till 1900-talet var han Finlands rikaste man. Han var bland annat den första som importerade en bil i Finland. Och när han i maj 1918 skrev en insändare i den stora finlandssvenska tidningen Hufvudstadsbladet, som inte var desto mer radikal eller provokativ än att han bara skrev att nu måste detta dödande och detta stängande, instängande av människor i läger, i fångläger, ta slut. Han tvingades ju i princip, han lämnade Finland och han dog några år senare. Jag vet inte hur han kom liksom i Norge, det vet jag inte. Det kan ni kanske berätta. Men han dog i Nordafrika, i Tanger eller Marrakesh eller någonstans utfattig år 1921 eller 1922. Mm. Han var spelare, tror jag. Jag tror att han spelade bort sin förmögenhet. Men det finns liksom, det handlar faktiskt, som vi talade här innan, att det här första världskriget är ett så stort civilisatoriskt sammanbrott i Europa. Där finns de mest fantastiska historier om hur folk har rört sig och träffats. Och det finns liksom möten som man aldrig skulle kunna föreställa sig. Och det här var då ett som jag inte kände till, det här med Hjalmar Linder och Mannerheim. För att skjuta in bara med jakten som sätter Norge i en särstilling, för det är ju helt riktigt som sägs, man skjuter ju ner på fotet. Kong Håkon jakte jo fasaner på Sendringheim, och där gick det ju 10 000 i slängen, när sagt, värre än i skyttegravene. Men i Norge så var han på elgjakt, och där ser jag dagböckerna. Så nu har vi, låt oss säga 1913, alltså för första världskrig, så kan han skriva: jag var på elgjakt, fick ingen, alltså inte en enda älg, adjutanterna fick 2. Att det säger nog om norska demokratin, eller egentligen mer om norska monarkiet, hur demokratiskt det må ha varit, att adjutanterna kan stå och knalla ner älgen föran kungen och få det till och med registrerat. Det var ju helt obeskrivligt för andra monarker i Europa. Det är intressant, men hvis vi fortsätter på detta köra så ända upp med svenska kungen och älgjakt, och då blir man inte färger. Jo, där ska du höra. Kjell, dine bøker forteller jo om det er jo, du tegner jo en stemning av Finland i mellomkrigstida, der en ikke snakker om 1918. Altså det var en stemning av, noen var bittre, noen hadde kanskje dårlig samvitt og skyldfølelse, men det ble ikke snakket om. Det var nærmest tabu, virker det som, i dine bøker. Men der er likevel en tung skygge som kviler over det finske samfunnet. Hvordan vil du beskrive det? Nå, om jeg først går tilbake til årtiondene genast efter 1918. Ja. Vi kaller jo i Finland perioden fra 1918 til vinterkrigets utbrott i november 1939, så kaller vi ibland for Första republiken. Och denna första republik var ju fortfarande ett djupt splittrat land. Det fanns ingen talare. Jag gissar att man också, för det första så hade ju på den röda sidan många centralfigurer, många ledare hade flytt till Stockholm, till Kanada, till norra USA, till det nya socialistiska Ryssland, inte minst. Och de som var kvar var kuvade och bittra.
Det finns hemska historier hur det var att vara barn på 20-talet, att ett litet barn till det där röda föräldrar som där pappan eller kanske båda föräldrarna hade dött i krigshandlingarna. De uppfostrades på barnhem och behandlades, de som skötte dem så ofta ner på dem, för de var som det hette på finska punikki orpoja, alltså de var, hur ska jag översätta det här, rödingungar. Sen sker ju det första miraklet, att det är så svårt att beskriva det här, för den här finska historien är så komplex. Vi har, samtidigt som vi hade det här hetska inbördeskriget mellan röda och vita som de andra nordiska länderna inte behövde ha, så har vi också, vi har liksom en hetsk tradition i Finland, men vi har också en pragmatisk kompromissande tradition. Så redan 1926 på hösten och 1927, bara 8-9 år efter det här inbördeskriget, så hade vi under ett år en socialdemokratisk minoritetsregering. Så det fanns alltså försonligt inställda moderata socialdemokrater, och det fanns också försonligt inställda liberaler som såg till att på ett fungerande praktiskt politiskt plan så skedde det bra saker redan under 20-talet. Men samtidigt så var ju landet djupt splittrat. Så 1930 på sommaren så har vi en bondemarsch i Helsingfors, 15 000 mycket högersinnade vänder i hemlighet stödda av många stora industrimän, marscherar genom Helsingfors och ställer i princip ultimatum till regeringsmakten att kommunistpartiet ska förbjudas. Och då förbjuds kommunisterna och går under jorden för hela 30-talet. Och det här var alltså den här bonderörelsen som kallas Lappurörelsen, som hade korporativistiska drag. Det kunde ha utvecklats till en fascism av italienskt snitt. Men sen begick de grova misstag. De skjutsade bland annat Finlands första president, som alltså inte är Mannerheim, för hans titel var riksföreståndare då, hösten och vintern 1918. Vår första president hette Ståhlberg och var en mycket liberal person som bidrog starkt till att skriva den finska grundlagen. Och han var väldigt respekterad. Och den här då kryptofascistiska rörelsen, Lappurörelsen, de begick misstag. De betraktade honom som alltför liberal. Så hösten 1930 skjutsade de honom till den ryska gränsen och sa liksom att stick, du hör hemma där. Och det här, sen kom han tillbaka med tåg till Helsingfors och hyllades då som en hjälte av alla demokratiska krafter. Och då tappade den här Lappurörelsen sitt inflytande. De liksom, så vi hade en historia. Men om jag ska förenkla det, den är så komplex, men om jag ska förenkla det, så skrev segrarna historien väldigt länge. Vi enades temporärt när vinterkriget utbröt. Då gick faktiskt också väldigt många kommunister ut i strid för Finland. För de var ofta, de var kommunister, men de var också patrioter. Ja, för det är det ju många som förundrar sig över att Finland kunde stå så samlat i vinterkriget mot Sovjetunionen så kort tid efter en splittande borgerkrig. Det är nästan ett mirakel. Och jag har ingen förklaring på det. En enda förklaring jag kommer på är att det var så Sovjetunionens försök att skylla, det finns de här skotten i Mainila, att de påstod att vi hade skjutit först vid gränsen. Det var en så genomskinlig lögn så att den liksom på något sätt bidrog till att ena oss. Men sen höll ju inte den här enigheten. För sen när vi behöll ju vår självständighet i vinterkriget, men vi förlorade områden. Och så gick vi då sommaren 1941, när Molotov-Ribbentrop-pakten hade brutits, så gick vi ju då in i det här fortsättningskriget där vi de facto stred sida vid sida med Nazityskland. Och då, det tyckte ju vänstern inte om. Så då hade vi en stark fredsopposition och kommunister gick ut i skogen och gömde sig. Så där skedde det en splittring på nytt. Och på sätt och vis, ännu på 1960- och 70-talet under vänsterhegemonin och de radikala årens tid, så var detta ett öppet blödande sår i Finland. Och jag skulle säga att först nu på det nya millenniets sida hade både i könlitteraturen, i filmerna, i forskningen, så har vi kunnat, tycker jag, bättre och bättre hantera det här. Det rör fortfarande upp känslor. Vi tolkar historien olika.
Men till skillnad från till exempel för 50 år sedan så kan vi nu sitta på samma seminarier och vara oense. Jag har själv hållit föredrag om 1918 på många orter i Finland nu när det har gått 100 år sedan inbördeskriget. Och det, frågorna efteråt är ibland mycket laddade. Men nu diskuterar vi på samma seminarier och kan vara av olika åsikt på ett ganska analytiskt och civiliserat sätt. Så jag skulle säga, jag skrev en text för bara några veckor sedan där jag skrev att jag är försiktigt stolt över Finland nu, för att det som vi nu skulle ha, det som vi skulle ha vår egen, det här som tyskarna kallar Vergangenheitsbewältigung, att man måste kunna möta sin egen historia i ett land för att vara ett friskt land, för att kunna gå vidare. Liksom snackar de om borgerkrigen i din familj då du var? Nej. Nej, alltså jag är född 61 så jag har gått i skola på 60- och 70-talet. Min familj och släkt var inte särskilt politisk, särskilt på min pappas sida var alla så fattiga på den tiden så de hade inga framskjutna positioner i samhället. Men också, så vi snackar inte om det, men också i min skola. Jag gick en mycket borgerlig skola, särskilt gymnasie, och det var liksom, när jag efteråt tänker på det så är det nästan skandalöst hur man liksom, man gick igenom första världskrig och så hoppar man. Så, ja. Tor, ett hopp tillbaka igen. För Finland fick socialdemokratisk regering i 1927 och Norge i 1928, och det var med Kong Håkons hjälp. Ja, det varte jo ikke så lenge da. Nei, men det er jo riktig at Arbeiderpartiet var jo et revolusjonært parti helt til, ja, 31 er det vel, at det begynner å skje noe, 33, altså, at man gir slipp på det å skulle ta makten uten å ha parlamentarisk flertall. Så når vi kommer til valget 28, så får Arbeiderpartiet et veldig gjennombrudd. Det blir det største partiet. Men koalisjonen av borgerlige partier, hvis vi kan kalle det, altså det borgerlige flertallet var fortsatt der. Og statsministeren fra Høyre måtte gå av, men for det var en mindretalsregjering. Og så lette man etter en løsning, men både statsminister Lykke og stortingspresident Hambro frarådet kongen å henvende seg til landets største parti. Og da så kongen, som nå hadde akseptert at han var maktesløs, innsett det, ok, jeg blir aldri en konge av den gamle skolen, jeg må nøye meg med konstitusjonen, men den skal til gjengjeld respekteres av alle i dette landet. Og da måtte jo konstitusjonen også vise seg effektiv for de revolusjonære. Og da ble det kongen som med et diplomatisk finurlig spill klarte å få gitt regjeringstilbudet til Arbeiderpartiet. Han fikk Hambro med på det i siste runde. Han nikket motvillig. Og dermed så skjedde også det at Arbeiderpartiet kom med en fryktelig skvis. Skal vi nå virkelig gå inn på dette parlamentariske spill? Eller skal vi heve oss over det? Gjorde de det siste, så ville de aldri mer bli tatt alvorlig av det norske folk. Altså, da hadde de rygget for makten. Så det skjedde at deres parlamentariske fører, som hadde smuglet rubler fra Moskva, var altså virkelig en gloende, rød, revolusjonær mann, Alfred Madsen, han går opp trappa gjennom fugleværelse inn på kongens kontor. Hva betydde dette for det politiske klimaet i Norge? Ja, det betyr først og fremst at det revolusjonære Arbeiderpartiet sitter rundt i statsrådssalen, inviteres til tafelet. Og dermed har de altså, dette var i januar, så det var jo en storm på Vinterpalasset med åpne dører. Og lufta gikk rett og slett ut av den revolusjonære ballongen. Så de borgerlige partiene skjønte jo ikke hva som skjedde. De felte jo, de var jo redde for kronekursen. Og kjøpte, altså sørget for at kursen falt, og felte jo regjeringen i løpet av 14 dager.
Men dette ble et lysende eksempel på samspill da, både på høyresiden, men mest innad i Arbeiderpartiet. Og dermed hadde kongen laget en allianse som skulle bære oss gjennom 30-årene og gjennom den andre verdenskrig, ikke minst, av samhold i samfunnet, da, i motsetning til borgerkrigstilstanden. Vi må begynne å runde av, og 1918 igjen. Veldig mye, kanskje det meste gikk jo galt. Og det la grunnlaget for revansjisme, tapte illusjoner, sosial uro, og til slutt en ny krig. Verre enn den første. Så kan vi gå til neste år null, altså 1945. Da får vi riktig nok den kalde krigen. Men i alle fall i Europa en lang periode med fred og vekst og samarbeid. Var det lærdommen for 1918 som slo ut i 1945? Jeg tror ikke det finns en lärdom där, men det är ju inte bara den, alltså det är en ytterligare en orsak till att 1945 blev ett, till sina följder blev ett annorlunda år 0 än 1918, så är ju det att den, vad ska jag kalla det, den ondska mänskligheten konfronterades med 1945, det talade om förintelsen, om koncentrationslägren, om en dödstalssiffra på, är det 55 miljoner jämfört med kanske 20 i första världskriget. Det är liksom på ett sätt ännu värre. Så det måste vi ta, det måste vi beakta. Men samtidigt så är alltid att, men jag har ju vuxit upp under kalla kriget. Det var ingen enkel tid det heller, ingen tid i mänsklighetens historia är enkel. Men det är sant att det blev då en fredsutveckling, och den utvecklingen uppstod ju inte efter 1918. Där finns ju många aspekter. Det finns Versaillesfreden och dess liksom hårdhet mot Tyskland som gjorde att revanschismen liksom kunde börja spira. Men sen tänker jag också, det finns också den aspekten på första världskriget, att när andra världskriget bryter ut så hade åtminstone européerna, jag tänker mig att vi var nästan luttrade, därför att det hade gått så kort tid sedan första världskrigets grymheter. Om man tänker på det nya som kom i krigföring i första världskriget, stridsvagnar, stridsgas, senapsgas, flygattacker, torpedkrigföring. Liksom det är den första, kan man kalla det masslakten, det är det första moderna kriget som visar vad människan liksom är kapabel till i sin ondska. Och där tar ju en naivitet slut. För vi känner till historien om när första världskriget bryter ut i juli och augusti 1914. Då står män, det är nästan alltid män, åtminstone på den tiden ännu, står med sina halmhattar och viftar liksom med hattarna och hurrar på torgen överallt i Europa. För då hade liksom Europa haft en period av relativ fred ganska länge. Den naiviteten tar ju första världskriget död på. Och därför blir också det civilisatoriska sammanbrottet så enormt. Därför blir också konsten så radikal, har jag alltid tänkt mig, efter första världskriget. För det moraliska sammanbrottet för allt det gamla, också för skönheten i konsten, är så stort. Samma finns också 1945. Det finns ju många som sa att det går inte att skriva poesi efter Auschwitz. Till exempel Pauselan och andra poeter som börjar bryta sönder språket istället för att skriva på klassiskt sätt vackert. Så det är en hemskt komplex fråga, det här. Jag kan bekräfta det sista. Den är väldigt komplex. Men det är ju fristande. Nu har vi snackat om Europa. När det nu går lite annorlunda, så är det också för att USA får en helt annan roll. Man prøvde jo med Folkeforbundet, også en amerikansk idé med Woodrow Wilson i 1918 og 19, men USA isolerer seg og blir ikke en del av mellomkrigstiden. Etter den andre verdenskrig så tar Roosevelt den samme ideen opp, og denne gangen så blir USA en del av verdensbildet. Isolationismen kommer ikke, kanskje ikke før Trump. Så, og der får du spent ut så å si hele verdensbildet
I tillegg til at Stalin da, som jo blir en kalddusj, det en forferdelig desillusjon I den kalde krigen etter freden, men Stalin blir I FN. Altså det holdes et slags nettverk gående, selv om det nesten uten innhold, fordi fortidens synder og opplevelser med holocaust og det hele så fryktelige, og dertil atombomben. Sånn at verden har ikke noe valg lenger, på en eller annen måte, om ytterst revolusjonær eller reaksjonær. Vi kan ikke slippe dette ut av kontroll en gang til. Men det kanskje sånn at ringen I ferd med å slutte, sånn at det ting, trekk I vår tid som kanskje kan minne litt om 1918? Du nevnte isolasjon, USA og isolasjonisme. Det veldig farlig, tror jeg. Det er et komplisert spørsmål. Og for meg jo 1918 først og sist dynastiene sambrudd. Altså, det var et helt tankesett på hvordan verden skulle styres som gikk ned og som aldri har gjenoppstått. Og så ja, så ok, vi skal ikke ta den her, men vi har et par minutter igjen. Hvis det noen som har et spørsmål, så ja, vær så god. Ja, mitt navn Ove Semsmo. Det var veldig interessant å høre denne diskusjonen omkring 1918. Et lite spørsmål til Torbjørn Larsen. Du har trukket den boken om denne livlegen ble trukket fram, og der jo han da, det oppfattet som den medisinske delen av et spill inn mot Tsar-familien. Men har du noe å si om den rolle som Rasputin spilte I dette? Han var jo på en måte en sjelesørger for den tsaristiske familien, men han opplevde jo ikke 1918 da. Han ble jo tatt av dager, jeg husker, I 16 eller noe I den stil. Ja, og Botkin opplever jo, altså livlegen, opplever Rasputin som sin ytterste fiende. Når tsarfamilien blir henrettet, bærer jo døtrene bildet av Rasputin rundt halsen. Det finner man jo på likene etterpå. Sånn at Rasputin jo av Guds nåde. Altså, han eneveldets mann. Mystikeren som styrer verden. Og tsarinaen. Det tsarinaen som det egentlige kraftsentrum i tsarfamilien, og som på en måte irrasjonell, uansvarlig I forhold til det politiske system, altså eneveldes mann, og Guds utsending, som visker tsarinaen I øret. Mot dette kommer da Botkin, og Rasputin har for all del helbredende evner. De slåss jo om den syke tronfølgeren. Hvem kan helbrede tronfølgeren? Det Guds mann, Rasputin, eller det medisineren, skolemedisineren Botkin? Rasputin sier, jeg kan gjøre det. Botkin innser jo at medisinen kommer til kort. Men allikevel han altså den vi må satse på. Selv om han ikke kan være Gud på jord, men han kan være menneske, og det ganske mye. Ja, da takker jeg Kjell Westø og Tor Boman Larsen og publikum som har lyttet til denne historiske ekskursjonen og forhåpentligvis blitt litt grann klokere, I hvert fall på finsk historie. Som vi vet alt for lite om I Norge. Takk for fremmøtet, og lykke til videre på festivalen. Takk skal du ha.